Hej, jag heter Christer Söderström. Jag är fabrikschef för Haraldsbyfabriken här på Åland. Biogasproduktion är någonting vi har pysslat med sedan mitten på 80-talet. Men det är först de här senaste åren som vi verkligen har fokuserat på att öka vår biogasproduktion. Och genom att tillsätta kospill till vår rötningsprocess har vi kunnat dubblera mängden biogas och ökat då förstås mängden organiskt material som vi kan mata in i rötningsprocessen. Det här är ju förstås ett projekt då som resulterar till att vi får ut mycket mer biogas, ända upp till 1,4 miljoner kubikmeter gas per år är vad vi producerar just nu. Vi använder det som bränsle direkt i fabriken och på så vis minskar vi ner våra kostnader för att köpa annan typ av bränsle. Restprodukten som vi får från den här rötningsprocessen har vi nu genom hygienisering då omvandlat i näringsrikt gödsel som vi levererar tillbaka till jordbruk. Vi kör vårt gödsel till Orkla där de använder den i sin biogas och vi tar därifrån sen ett biogödsel som vi använder som gödsel till våra åkrar som gödslar maten till korna här. På så vis har vi knutit ihop säcken och kan idag med det cirkulära kretsloppet. Vi tar potatis från jordbruket, vi processar det i vår industri, restprodukten lagar vi biogas på och slammet blir näringsriktigt gödsel. Hela den här processen är någonting som jag verkligen brinner för som fabrikschef. Känns fantastiskt bra och någonting som vi är stolta över. Mun mielestä on tosi tärkeää, että me osana tätä elintarvikeketjua ollaan osa ratkaisua ja meillä on niin kuin etuoikeutetussa asemassa, kun me päästään vaikuttamaan näihin ympäristöasioihin. Ja lisäksi on henkilöstölle tärkeää, että he on mukana tekemässä hyvää ja siinä hyvien puolella ja viemässä maailmaa parempaan suuntaan. Alltså det här projektet har ju möjliggjort egentligen en symbios och en cirkulation av näringsämnen på Åland. Det är ju egentligen första gången man har lyckats göra det i den här skalan och det har ju varit fantastiskt roligt att få vara med i hela det arbetet och få samarbeta med alla dessa proffsiga människor för att få det gjort